Ja, då står jag här med Klara på Guldtubengalan. Välkommen. Tack så mycket. Du var ju senast med i Melodifestivalen, programledare. Hur känns det? Kul! Ja. Jätteroligt. Jag vill göra det igen. Ja. Håller tummarna att någon gång innan jag dör så kanske jag får göra det. Och nu är du tillbaka till att videoblogga. Ja, men det har jag gjort under tiden också. Ja. Berätta nu om ditt gångna år då. Vad är du mest nöjd med nu då, om det gångna året då? Det är nog Mello. Världen behöver dig, som vi gjorde med Alcazar i Melodifestivalen. Det är nog det, det stoltaste jag gjort i mitt liv, tror jag. Och vad kommer vi se mer framöver nu då, från dig då? Bra fråga, jag vet inte. Nu är det inne i en period där jag typ förbereder lite. Alltså planerar vad jag vill göra i höst och vad jag vill göra i mitt liv och så vidare. Så att min bok släpps i USA, så att jag ska dit och promota den. Men annars så vet jag inte. Vad handlar den boken om då? Mens. Okej, spännande. Ja, vi känner att vi kör podden först. Och det är en tävling också till ju. Det är många nomineringar och pris som ska delas ut. Har du någon favoriter som du röstar på? Ja, jag har röstat. Mina egna favoriter är nog inte nominerade i år. Men jag har röstat ändå, så att jag håller tummarna för de jag har röstat för. Och vem har du röstat på då? Det säger jag inte. Då får vi önska dig en trevlig kväll. Tack så mycket, detsamma. Tack.